Det här med matfusk är inget nytt. På 1800-talet hände det till exempel att handlare blandade ut mjölet med golvdamm för att sänka kostnaderna och öka vinsten. Jag rappar på nu så vi kommer iväg. Men då bildade folk kundägda kooperativ för att få ren, oförfalskad mat till rimliga priser. God afton. Sedan gick de små kooperativen ihop till ett enda som växte till en stor kundägd matkedja. 1909 startades egen margarintillverkning för att bryta kartellen som höll margarinpriserna uppe. 1946 var vi först med innehållsförteckningar på matvaror, vilket inte var så populärt hos alla producenter. Samma sak med datummärkningen som vi införde 1963, men det var väldigt uppskattat av kunderna. Åh, den här limpan håller till den 6 augusti. 1979 lanserades Blåvitt, en serievaror med ständigt lågpris. 1986 var vi först med ett ekologiskt sortiment som senare fick namnet Änglamark. 2002 började vi att bara sälja ägg från frigående höns. Fast någonstans på vägen så tappar vi bort varför vi finns och vilken uppgift vi har. Men mat är alldeles för viktigt. Så nu tänker vi göra allt vi kan för att återigen bli den goda kraften i Matsverige. Nyligen visade vi till exempel vad som händer i kroppen när man börjar äta ekologisk mat. Och vi kommer göra mycket mer framöver. Välkommen tillbaka.